6709 en línea coreano punterna femohui sorry 2 4 6 5 hui 2 4 6 hui där har vi 5 hui och sen har vi 6 hui. Om man tar en linje från därifrån som skulle passera där. Rent där skulle passera. Och även om jag har 100 här. Det är fortfarande 7 där. Om den punkten där är 100 och 7. Det är fortfarande 7. Så har vi frågan är punkten. Och A ligger också på linjen. Vilket värde har talet A? Som vi har sagt så har vi den här är A. Så A är lika med 7 fortfarande.